ska jag visa en teknik som jag har kommit på genom ett misstag faktiskt. Det blev riktigt fint faktiskt. Och om man gillar den gamla stilen som jag gör, jag vill ju alltid få allting att se så gammalt ut som möjligt, så är det här perfekt. Och till det så behöver man milk paint. Det jag råkade göra var att spilla ut lite färg. Så att det blev liksom en pöl med färg kan man säga på det jag målade. Och då tänkte jag sen att jag låter det ligga och så ser jag vad som händer. Och det visade sig bli riktigt fint som sagt. Så jag tänkte jag skulle försöka återskapa det nu. Jag har gjort en bets på det här och fått det här att se gammalt ut från början. Nere i beskrivningen så finns länk till video på hur jag har gjort det hittills. Nästa steg är hemp oil och så ska jag måla på ett lager med färg så att jag får lite chipping. Sen ska jag låta det torka och sen kommer jag visa nästa steg. Färgen jag har valt är Stockholmsgrön i alla fall. Jag provade med den och den var så jäkla fin. Så jag har bestämt att jag ska använda den igen. Så jag öser på olja i alla fall och sen så målar jag på med färgen. Och nu fuskar jag faktiskt. Vanligtvis så har jag en trasa som jag använder för att smeta ut oljan. Men nu tar jag bara penseln och penslar ut det. Så får vi se hur det blir när man gör så också. Spännande. Så, färgen har inte torkat än. Jag har väldigt tunn färg kvar här i. Jag ska fylla på lite vatten. Färgen är nu så nästan som vatten. Jag brukar ju som sagt alltid ha tunn färg när jag gör chipping-effekt. Men nu är den väldigt tunn. Och det jag råkade göra helt enkelt var att spilla ut färg. Så jag gör det igen. Så ska ni få se, det här blir så jäkla fint. Jag sparar lite utav den här tunna färgen också. Så att jag kan ha det ett lager till sen. Så klickar vi på. Sådär. Det ska liksom ligga som pölar. Och de här är det färg. Ska vi se, här är det färg som inte är helt och hållet blandat. Det är liksom pigmentfärgklumpar. Perfekt när man vill göra detta. Så de sparar vi på och låter torka in. Så häller jag lite till här. Så. Sådär, nu ska det här få torka ordentligt. Det tar ju en liten stund i och med att det ligger liksom som pölar här. Perfekt, säger jag. Det här är så spännande för att det här blir verkligen så fint. Men jag förstår om ni liksom tänker lite så här. Nu har hon ändå tappat det. Men det har jag faktiskt inte. Ni ska få se. Nu har det här legat bara ett par minuter och det är inte torrt än på långa vägar. Här ser ni också färg, alltså pulver, liksom pulverklumpar. Och så ser man att det som blir så himla läckert nu då, så ser man redan att pigmenten har börjat dela sig.
Så det kommer liksom bli färgskiftningar i detta sedan också. Här ser man också lite grann att pigmentet har börjat dela sig lite. Så där. Nu har detta torkat. Alltså, ser ni? Hur läckert är det inte? Och det ser ju verkligen ut som en fuktskada eller något. Jag älskar sånt här. Det här blir så jäkla snyggt. Det blir perfekt och precis som jag tänkte att det skulle bli. Och det är ju kul, för det är ju inte alltid det blir så. Nu ska jag mörkvaxa på detta, eller antikvaxa. Det är ett brunsvart vax. För att liksom tona ner den här jättegröna färgen lite grann. Sen kommer jag ta baby wipes och liksom sudda bort det mörka vaxet på vissa bitar för att liksom ändå framhäva de här färgskiftningarna. Jag ska försöka filma i närbild så att det syns tydligt vad det är jag gör. Men mörkt vax på i alla fall. Och så baby wipes till och sudda bort. Då ska vi se, då tänker jag att jag börjar här där färgskiftningarna liksom är väldigt tydliga för att visa hur jag menar med att jag ska sudda ut den då. Så. Med antikvaxet. Och sen så tar jag babywipen av. Liksom luckrar. Jag trycker absolut inte med detta nu, utan jag liksom bara... Ska vi se. Väldigt försiktigt. Och så blir det, även om jag har mörkvax på nu och tonar ner det hela, så får jag fortfarande de här färgskiftningarna. Så här fortsätter jag på hela nu.